välkomna till en ny video. Jag tänkte att jag skulle vlogga hela lördag idag. Och vi har just varit och storhandlat. Så jag tänkte att jag skulle visa medan jag packar upp här. Och typ, ja men så får ni se lite. Och kanske få några tips på saker och så. Ser man mig? Lite högre upp. Sådär. Och så får ni som, ja men tips. Och se vad vi brukar handla. Men jag orkar som inte visa hela alltihop. För det är som 4 påsar. Alla sommaraddiction. Melona. Bästa som finns. Getost. Och här ska vara den här president. Likadant med briost så ska det vara president briost. Vi köper alltid svampar. Champinjoner. För de är jätte mångsidiga. Man kan typ laga frukost, lunch eller middag. Använd dem till vad som helst. Banan. Banan köper vi alltid också. För det går mycket av det. Och vi brukar ofta lägga typ hälften i frysen. För det är mycket godare i smoothies. Då smoothiesna blir riktigt kalla. Vi köper oftast väldigt mycket färdig mat. Eller som till exempel vi brukar köpa den här. Knackkorvar och typ leverlåda brukar vi köpa färdigt. För att jag brukar inte riktigt orka laga som mat så här från scratch. Då jag är utmattad så jag som orkar bara laga sånt som går snabbt att laga. Och då jag har haft så mycket ätstörda beteenden också så det måste vara någonting som jag kan laga lätt. För att annars känner jag att jag äter ingen ordentlig mat för att jag orkar inte laga någon ordentlig mat om det tar länge. Och då får jag jättemycket ångest och skuldtankar eftersom att inte jag har ätit ordentligt. Det är som ett sätt att klara vardagen. Sen förstås ibland så jag har alltid gillat att laga mat så ibland då om jag har orken så då försöker jag liksom när jag provar några nya recept och hitta på någonting. Så vi har ett stash med typ bönor och allt möjligt för jag brukar som ofta då om jag vill prova något nytt så lägger jag något veganskt. Så det finns nog som ingredienser till det i skåp och frys här. Och här är Guds gåva till folket detta. Alltså det här smakar jag faktiskt första gången för typ 2 veckor sedan. Och det är typ godast jag någonsin har druckit i hela mitt liv. Det är så otroligt gott. Mm. Och när det är varmt så brukar vi dricka mycket iskaffe. Eller kallbryggt kaffe som det heter. Och det är jättegott då man lägger i sån här vaniljsoja. Yeah. Så det är ett tips. Och de står sig bra också. Bästa smöret. Och här har ni bästa pesto. Jag skulle typ kunna äta det här med sked för det är så gott. Och hörni, jag visste inte att de har Makeup Revolution på Prisma. Men jag hittade nu. Och Soph är en beautyguru på YouTube som jag har följt ganska många år. Och hon har gjort ett samarbete och lagat en egen palett. Makeup Revolution. Jag skulle kunna öppna den här och visa hur det ser ut. Den här paletten verkar så nice. Och han kostar bara 13 euro. Så om ni vill ha en video på den här paletten. Typ så här first impressions. Så kan jag lägga ett kort hit eller hit. Så får ni svar på han frågan. Så här ser paletten ut. Och så ska vi öppna. Se vad fina, det är både skimriga och matta. Och jag provade på den där testen i butiken så det där skimriga är på riktigt så otroligt krämiga. Det kändes precis som en kräm. Så jag ser väldigt mycket fram emot att testa den här. Och som sagt bara 13 euro. Hur kan man som ens få en ögonskogspalett för 13 euro? Är det nu? Så! Det ska vi testa. Och leverlåda köper vi alltid så gott. Och här är världens godaste ost. Från Ålands mejeri. En portsalut. Men det köper vi också alltid. Det här har ni sett för VCR igen. Världens bästa kaffemjölk. Det är jättegott och riktigt skummigt.
det blir ingen sån där konstig bismak som det blir av det typ Oatly i kaffe, som jag tycker. Och så står det ju sig, det här går som ut 8/4/2019. Så det står ju som sig mycket, mycket längre än vanlig mjölk. Då man dricker vanlig mjölk. Rekommend, rekommend! Och här har ni världens godaste kaffe. Arvid Nordqvist Grandia. Så gott. Så där! Det var alla påsar. Nu ska vi nog ta och fixa lite käk. Och så ska vi äta. Förresten så... Varför jag filmar lite så här. Eller jag tänkte jag filma som en vlogg nu. Fast jag egentligen inte har några planer. Jag brukar som inte göra det, utan jag brukar bara filma en vlogg. Nej, men om jag vet att vi kommer göra något intressant. Men om ni har sett min handelvloggen jag filmar från villalivet. Han där 10 saker om mig videon. Jag kan lägga ett kort i den här upp. Så filmar jag ju som... Nej men, bara så det, då är hänt någonting. Så jag tänkte att den här vloggen får bli lite liknande. Att jag tar med er som helt enkelt då vi gör någonting. För att om typ 12 dagar så ger vi oss iväg till London. Så jag försöker film content nu så att ni har någonting till se på fast vi är i London. Så förhoppningsvis så kommer här upp videon normalt även fast vi är ute och reser. Men jag lovar ju inte någonting nu utan jag hoppas att det ska gå. Så därför filmar jag nu. Så har ni som tips på typ videon som inte bara vloggar utan typ, nej men sån här typ challenges och sånt om ni vill jag ska göra något såna. Så kan ni ju som kommenter hit under. För de är ju som väldigt lätta till film och ganska lätt till redigera också jämfört med en blogg då har typ flera timmars material. Så ni kan kommentera här under, men nu måste jag slutprata för annars blir den här vloggen typ 15 timmar lång. Så vi ses, nu är klockan 7 på kvällen. Och vi har varit i krossen och simma med min bror och hans flickvän. Men jag glömde ju att ta med kameran. Jag blev lite bråttom dit. Så, men klockan är nu snart 7. Och Nette ska komma hit ikväll och vi ska ha Harry Potter and Pizza Night. Hur nice. Så vi väntar nu att Nette ska komma hit och så ska vi gå ut och gå med Max och hämta pizza. Och så ska vi se på Harry Potter. Alltså finns det någonting bättre än pizza och Harry Potter? Nej, det finns det. Hola señorita. Look what I got. Det är din Nette. Nette is back. Börjar klockan typ var 12 och Nette har farit hem och jag äntligen börjar vara lite svalare här ute. Alltså här har varit så grymt varmt så jag typ inte vet vad jag ska ta mig till. Jag som låg rak långt på golvet för jag har varit så hemskt varm. Alltså jag skulle typ vilja ha vinter. Tänk vad skönt att få ha på typ sticka tröjor och sticka sockor. Och... Men det är riktigt mysigt nu. Jag älskar det som börjar vara lite skymt. Det är på något vis som ganska mysigt med lite mörker ändå. Jag tänkte att jag ska bara tvätta bort mitt smink och typ på ständren och så går jag och sover. Så vi hörs imorgon igen. Puss puss, hej då! Hej allihop! Nu är klockan typ 12:30 och det är ju söndag idag. Vi ska 13:00, eller lite före 13:00, bli vi upplockade av min bror. Och Fanny, hans sambo. Och så far vi till mamma och pappa. Dit hem. Och äta middag. Inte middag utan vi äter lunch där med dem. Så här är dagens planer. Jag har just redd upp lite här hem. Och bara sminka mig. Så enkelt. Så jag tror jag ska fortsätta redd upp lite nu. Och sen far vi dit så ni får följa med dit. Och jag är excited för de har typ lovat oska hela dagen idag. Jag ska typ börja där 2-tiden och så ska jag oska hela natten ända till 9 imorgon. På morgon. Och sen
fortsätter igen imorgon på eftermiddag. Så nu kommer som det här vädren som jag har längtat till. Dock ska det vara väldigt, väldigt varm ändå. Det känns som att jag typ bara klagar på värmen i mina vloggar. Men här typ hur mitt liv går ut på just nu. Jag filmar en makeup tutorial. Så om han är ute för en vloggin så länkar jag den här ner. Och det är värsta åskväder. Så vi sitter här ute på ballen och myser. Och vi var just ute med Matt och köpt Ben & Jerry's. Man måste ju bara ha Ben & Jerry's. Då är Oscar så sitter man i soffan och har mys. Hittar bara hö på regnet och äter Ben & Jerry's. Så kanske ser på någon YouTube eller någonting. Så här är kvällens planer. Tycker ni om det här filmen som här vloggar? Att jag typ hör mer bara så här fram och tillbaks. Under flera dagars lopp. Eller tycker ni bättre om vloggar? Då är typ bara en dag. Och att jag som gör mycket på en dag. Ni kan ju kommentera här under. Men nu ska vi sitta här ute och mysa så ska vi fixa en shake. Fiii! Thank you.